Hej, mitt namn är Kasper Fransman. Jag jobbar som ympningslagledare för Kärpe Biotech. Vi är här idag med skogsbruksingenjörstuderanden från Novia. Vi befinner oss på Västankvarns gård i Ingo och vi planterar sådana ympar som innehåller sprängtickans svampmycel som implanteras i levande björkar. Och då björken får i sig av det här svampmycelet så börjar inne i björken börjar svampmycelet sprida sig och omkring 10 år efter ympning börjar en sprängticka kropp och tränger sig ut ur genom barken på björken. Den här sprängtickan använder vi som ett livsmedel. Det är det mest antioxidantrika livsmedlet vi känner till idag och har goda effekter på hälsan. Den används vidare efter behandling så görs det extrakt på den här sprängtickan som man kan använda sig av. Och sprängtickan förekommer vilt i naturen i Finland. Och det är som sagt en parasit som övertar björkar. Och i dagens läge så samlar vi vild sprängticka som används i produktion och görs livsmedel av den. Men att i Finland ser det ut som att vild sprängticka samlas in mera än vad det kommer nu. Och omkring år 2030 är det väldigt sannolikt att vi har en brist på vild sprängticka ute i naturen. Lösningen på att se till att vi har tillgång till råvara i framtiden är ympning. Och det är det som vi håller på med här idag. Vi alltså installerar ympar som är då 3 pluggar vilka innehåller den här sprängtickans svampmycel. Vi borrar hål i levande björkar och installerar de här ymparna så att mycelet tränger sig in i björken och då börjar den här sprängtickan och växa i björken. Idealläge är att vi ska få skörd av den här sprängtickan. Typiskt sett dröjer det omkring 10 år innan den första skörden kommer. Och i bästa fall kan en björk producera upp till 3 skördar. Men i och med att sprängtickan kräver mycket näring så betyder det här också att björken dör efter att vi har fått våra skördar av sprängticka. Som en skogsägare kan man fundera på det här som en metod att säkra dödveden i skogen. Det är upp till skogsägaren att bestämma vad han vill göra med, eller hen vill göra med sina döda träd efter att sprängtickan har skördats. Som stockvirke duger inte de mera efter att man har fått sprängtickan ur skogen. Och vi uppmuntrar skogsägarna att ha en större kvot av dödved i sina skogar än vad som är trenden nu idag. Så det här kan användas som en skogsskötselåtgärd, som en gallringsmetod. Men i största allmänhet så börjar det vara vanligt att man odlar sprängticka som ett investeringssyfte. Då vi ympar sprängticka så letar vi då som sagt efter levande björkar. Och omkretsen på de här björkarna ska vara 10 centimeter eller större. Något övre tak finns inte, men ur ett ekonomiskt perspektiv är det lönsamt att ympa i de mindre björkarna som i nuläget inte har ett så stort marknadsvärde som stockträd. De här mindre björkarna som är omkring 10 centimeter i diameter gallras ofta bort och stamvärde på dem då de säljs vidare som energived rör sig omkring 2 euro stammen, medan vi kan höja
på värde av de här småbjörkarna med att få dem att producera sprängticka, vilket höjer värdet till omkring 30 euro stammen. Så det finns potential här inom området att använda det här ingreppet inom skogsbruk som skötselåtgärder, som en gallringsmetod och som en bra investeringsmöjlighet. För de som är intresserade av investering i sprängticka så erbjuder Kääpä Biotech odlingskontrakt åt skogsägare i Finland. Ett odlingskontrakt kräver att det ympas minst 2000 ympar i björkbeståndet. Man installerar 4 ympar i en björk, så det innebär att stamantalet ska vara 500 ympade björkar eller fler. Ympar man i ett större bestånd och beställer mer ympar så blir avkastningen bättre i och med att ymparnas pris går ner och man betalar mindre för tjänsten ifall man väljer att anställa ympningsteamet som utför jobbet åt en. Man kan också ympa i sina skogar själv och helt enkelt beställa ymparna och utföra jobbet. Efter att ympningen är gjord så förväntas den första skörden komma omkring 10 år senare. Då skärs den här sprängtickan av från björken och samlas in. Och det är viktigt att kylkedjan är i skick eftersom den avskurna sprängtickan hårdnar väldigt snabbt och därav ska man förbereda transporten av sprängtickan så att den kommer till förädling så snabbt som möjligt. Finsk sprängticka är väldigt eftertraktad på marknaden idag. Och det här har att göra med att här i Finland så har vi enligt WHO den renaste luften och det renaste vattnet. Och vår sprängticka ekocertifieras. För de som odlar sprängtickan innebär det här i praktiken att skogen ska certifieras som en ekoskog 3 år innan sprängtickan skördas. Det här spelar en viktig roll i och med att sprängtickan blir spårbar i och med certifieringen. Och det här innebär att vi sticker ut på världsmarknaden i och med att den finska sprängtickan går att spåra och kan garanteras vara ekologiskt odlad. För stunden utlovas ett torrviktskilopris på 30 euro kilo för de som ingår i ett odlingsavtal, medan sprängtickan som just nu syns på världsmarknaden till största delen kommer från Sibirien och kilopriset på den är omkring 8 euro. Så vi har funnit en nisch här och den här finska sprängtickan börjar bli allt mer eftertraktad. Och för de som ingår ett odlingsavtal så görs det med Kääpä Biotech så har ni en säker köpare. I odlingsavtalet förbinder sig Kääpä att köpa sprängtickan av skogsägaren. Väljer skogsägaren att själv ympa och producera sprängticka i sina skogar så kan skogsägaren också använda sprängtickan för eget bruk eller söka upp andra uppköpare. Men de som ingår ett odlingsavtal med Kääpä Biotech har då en säker uppköpare. Hej, nu är vi här på Västankvan gård och till gården hör också skogar och skogarna använder vi i utbildningen för skogsbruksingenjörer. Och idag så gör vi ett projekt med sprängticka och då har vi valt ut ett bestånd här som det finns ganska björkbetonat. Och det som studenterna börjar med nu är att de går och väljer ut de bästa stammarna som då blir stockträd och ger värdefull fanerstock. Och de kommer vi inte att ympa med sprängticka. Så de väljer ut de allra bästa björkarna här. Övriga björkar kommer vi sen att ympa. Och då får studenterna prova på den här ympningstekniken. Att sätta in den
och markera upp och dokumentera det här arbetet. Småningom kommer sen Västankvarn att göra ekocertifiering för det här skogsområdet, så det här blir ett ekouppsamlingsområde. Och när tickorna sen ska skördas om ungefär 10 år, då har vi nya studerande som får vara med om skörden av de här sprängtickorna.